General vocabulary in Swedish with examples. Lesson 8. T-tröja. T-tröja. T-shirt. T-tröjan, T-tröjor, T-tröjorna. T-tröjan, T-tröjor, T-tröjorna. Jag har på mig en T-tröja. Jag har på mig en T-tröja. I am wearing a T-shirt. Vin. Vin. Wine. Vinet, viner, vinerna. Vinet, viner, vinerna. Vill du dricka vin? Vill du dricka vin? Do you want to drink wine? Öl. Öl. Beer. Ölet, öl, ölen. Ölet, öl, ölen. Jag smakade på ett gott öl igår. Jag smakade på ett gott öl igår. I tasted a good beer yesterday. Bild. Bild. Imaged picture. Bilden, bilder, bilderna. Bilden, bilder, bilderna. Jag tog bilder av natthimlen. Jag tog bilder av natthimlen. I took pictures of the night sky. Elefant. Elefant. Elephant. Elefanten, elefanter, elefanterna. Elefanten, elefanter, elefanterna. Hur många elefanter finns det i Sverige? Hur många elefanter finns det i Sverige? How many elephants are there in Sweden? Kylskåp. Kylskåp. Refrigerator. Kylskåpet, kylskåp, kylskåpen. Kylskåpet, kylskåp, kylskåpen. Jag behöver ett nytt kylskåp. Jag behöver ett nytt kylskåp. I need a new refrigerator. Låda. Låda. Box. Lådan, lådor, lådorna. Lådan, lådor, lådorna. Det passar inte i lådan. Det passar inte i lådan. It doesn't fit in the box. Imorgon. Imorgon. Tomorrow. Sverige spelar mot Estland imorgon. Sverige spelar mot Estland imorgon. Sweden plays against Estonia tomorrow. If you enjoyed this video, click the like button and subscribe.